Bro, jag har fram saxen. Skickar en bild på min prick på faxen till ditt kontor. Och sen ska du äta på mitt snor. Japp, det här är min bror. Ja, han som är David. Jag klipper av min folken är man båda band. Jack 26 whips just to pay for my rims. That's okay, let the son of God pay for your sins. It begins barbecue sauce, chicken wings, watermelon and some Kool-Aid on chill hop hill. Louis Vuitton and his feet charge. Plugging into car, drinking Louis.
Sugar free cugs, sugar free cug. Headshot, no scope. Go up and smoke. Should I know you? Sorry if I broke you. Come down to me.